Hej, mitt namn är Linus Svensson och du kan känna igen mig som människan som lagt orimligt mycket tid på att gå igenom storyn i Kingdom Hearts. Jag förstår att alla inte har möjlighet att lägga så mycket tid som de skulle vilja på storyn i Kingdom Hearts. Så för jag människor med mycket på gång i livet men som fortfarande av någon anledning är intresserad av storyn i en spelserie där Kalle Anka spelar en trollkarl, så kommer här en supersnabb genomgång. I tidens begynnelse lever alla människor just av Kingdom Hearts, ett stort hjärta som består av alla människors och alla världars hjärtan. Det skyddas av det mytiska Keybladet som en man som kallas Mästarnas Mästare använder för att skapa andra Keyblades som han ger ut till sina lärjungar. Han skrev även en bok som kan förutspå framtiden som orsakat krig mellan hans lärjungar och förstör Kingdom Hearts, Keybladet och världen. Världen återskapas igen men utan Kingdom Hearts och en man som heter Sen och dyker upp och vill återskapa det genom att återskapa Keybladet och Keybladekriget. Det ska han göra genom att dela en pojk som heter Ventus i två delar och sedan får dem att slåss. Det misslyckas och Ventus dör nästan men göms sitt hjärta i hjärtat på en pojke som heter Sora. Innan det misslyckas försöker Xehanort bli ung igen genom att ta över en snubbe som heter Terras kropp. Det lyckas delvis samla ung igen men förlorar sina minnen och slåss därefter med Terras kompis Aqua, vilket slutar med att hon hamnar i The Dark Realm, som är typ som skärselden. Terra Xehanort tar sedan jobbets an som den vise men övertalar efter ett tag de andra som jobbar fanns med att förröda honom och kasta honom också ner i The Dark Realm. Därefter tar Terra Xehanort själv namnet Ansem. Han förvandlar sedan sig själv och de andra till Heartless, varelser bestående av mörkret i människors hjärtan, vilket delar upp honom i två versioner av sig själv, Heartless and Ansem och Nobody in Semnas. Ansem försöker på nytt återfå Kingdom Hearts, den här gången genom att sammanföra sju prinsessor av ljus, men blir stoppad av Sora. I processen tar Ansem över Soras kompis Riku som blir ond tillfället och Sora blir under en kort period också en Heartless, men blir räddad av sin andra kompis Kairis, som är en av prinsessorna. I och med att han blir en Heartless skapas även en Nobody av honom som heter Roxas och ser ut som Ventus. Roxas går med i Organisation 13, en organisation skapad av Semnas som försöker samla en massa hjärtan för att också återföra Kingdom Hearts. De skapar också en klon av Roxas som heter Shion som dock inte ser ut som Ventus utan som Soras minne av Kairi. Efter att Kairis Nobody namnet tagit alla Soras minnen och sedan gett tillbaka dem igen blir Sora sammanslagen med Roxas på nytt och besegrar Organisation 13 och Semnas. När båda delar av Xehanort besegrats återskapas dock vanliga Xehanort igen och det visar sig att Organisation 13 inte var den riktiga Organisation 13 utan den riktiga Organisation 13 består av olika versioner av Xehanort som han hämtat från olika tidsperioder och hans egentliga plan att låta de 13 versionerna av honom själv slåss med sju ljusa krigare och på så sätt återskapa Keybladet, Keybladekriget och Kingdom Hearts. Vid sidan av där finns något av en behandling där Maleficent försöker få tag i den där boken som Mästarnas Mästare skapade till hans begynnelse för att med den ta över världen. Så det där var den huvudsakliga informationen som behövs för att förstå handlingen i Kingdom Hearts 3. Jag använder här såklart förstå i den absolut bredaste definitionen av ordet eftersom ingen kommer på riktigt förstå handlingen i Kingdom Hearts 3 och för att spelet kommer innehålla en massa obskyra referenser till saker som jag inte tagit upp i den här genomgången. För att förstå dem rekommenderar jag att se min betydligt längre genomgång av serien eller att faktiskt spela spelen. Som en nörd.